När sommaren har börjat och ligger framför oss, då undrar man vad man ska göra. Man grunnar och tänker på tusen idéer, och lyssna nu ska ni få höra. Man kan ju bygga raketer, fightas med mumier, stå i Eiffeltornet och rapa, upptäcka något som aldrig funnits, tvätta och bada en apa, surfa på en våg, natcha och ha kul, leta i huren och stå. Hitta fåglar små, måla jorden gul, sedan ta med en lång tål. Sommaren är lång, det finns massor av kul om man bara tar det kall. Kom nu, Perry! Så häng med oss för Phineas och Ferb, de kommer att göra allt. Så häng med oss för Phineas och Ferb.